andra vill sitta långt ifrån varandra så där, men vi kör väl på det sättet. Ni som är här, jättekul att ni har kommit hit. Vad vi kommer göra nu är att det blir en liten basklarinettorgie, om vi säger som så. Vi ska spela mycket basklarinett här nu. Och det här är resultatet av en fristående kurs som jag har haft här nu under det här läsåret. Och vi har fyra basklarinettister då som tillsammans med både pianister och stråkkvartett kommer spela lite olika, det blir lite varierat program, allt ifrån solosonater till sonater med basklarinett och piano, det blir basklarinettduett och det blir basklarinett med stråkkvartett och sen blir det basklarinettkvartett som avslutning också. Så, vi kör väl igång här då. Vi börjar med att välkomna Marta.